Jag har han. Oh, jag visste inte att jag skulle... Oh, let's go! Tjena gamers, så skärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny video på min kanal där jag och Lucas ska spela Roller Champions. Och innan den här videon börjar så glöm såklart inte att det säljs inte like-knappen, prenumerera om ni inte har gjort det och slå på notisklockan. Så hoppar vi rakt in i videon. Ja, men så, vi ska spela Roller Champions idag. Och för er som inte vet vad det här är för ett spel så är det typ som Rocket League. Att man spelar fotboll. Fast det här är typ basket eller något. Och man åker rollerblades. Jag vet inte hur jag ska förklara, men det är något sånt. Så ja. Och det finns jag kan inte prata, vad fan. Att man är ett lag med 3 personer och möter ett lag med 3 personer. Det är det enda jag vet. Skit också, man. Vi kör. Och vi kör det här på PS5, by the way. Jäklar. Tycker musik. Jag vet inte om den är copyright, men... Ja, okej. Vi trycker på play. Quick match. Tutorial har jag redan gått igenom. Skate park. Close. Vi kör quick match då. Fans, continue. Okej, quick match. Nu måste man vänta, okej. Alrighty. Roller fans. Jag gillar att det heter Roller Champions. Jag ska sänka lite. Det var fel knappt. Oh crap, jag... Okej, där är bollen. Ja, men så... damn it. Okej. Ja, som ni kan se så är det ett sånt här spel. Ja. jag vet inte riktigt hur jag ska förklara. Men ni ser att det finns lite kontroller där. Så... Ja. Damn it. Nej. Den är min. Okej, den är också bra. Gött. Bara fortsätt. Kom igen nu. Nej, damn it. Hem. Vad sa jag inte? Jag vet inte. Fudge. Boom. Okej, jag har bollen. Det är bra. Nu ska vi se, vilken är det man... Oh, Jesus. Det är... Nej, fasiken. Helvete. Jag vill köpa det här. Yes, let's go! Vi gjorde ett mål! Woho! Jag missade med min teammate, tog hand om det. Miss! Och sen tog... Oh, jävlar, vilken kast! Let's go! Ändå, ja! Vi fick i alla fall första poängen. Det är gött. Win! Och man har 6 minuter på... 7 minuter på sig totalt, okej. Ge mig min boll. Ge mig bollen. Dammit! Jag hoppade över! Okej. Okej. Vi tar lite fart. Ej! Oh shoot! Det var inte min meningen, men visst. Woo! Jag passar! Nice! Okej, skjut! Okej, du tar av för den. Okej, nice! 3 poängare. Jag skyddar dig. Oh my god, det här är faktiskt kul! Vad tappar ni bollen? Vad i helskotta? Nej, du passade. Jag är dum. Oh, jävlar. Nej, du missade. Ja, nej! Bollen! Okej, bra. Du tog den. Kom igen! Jag har! Här! Oh, jag visste inte att jag skulle... Oh, let's go! Oh, jag trodde att jag missade. Oh my god, kolla nu. Oh, vilken snygg dodge. Han passar den till mig. Och jag skjuter. 3 poängare. Let's go. 3, 2, 1. Okej, bollen är där. Jag tar det här hållet. Så att jag kan blocka andra teamet. Okej, bra. Mitt team har bollen. Gött. Oh, Jesus. What? Ta den!
bollen. Oh Jesus. Mm. Get the right. Kom igen, skjut, skjut, snälla. Vi bara... Nej! Helvete! Helvete, ja bra. Det tog den. Oh yes, vi vann! Let's go! Vi vann! Woohoo! Vänta, vem var det som scored? Power Serge! Oh my god, my man! Let's go! Oh, han har ett skin också! Let's go! Yeah! Power Serge! Krobe, yeah! Och... Ja! Nice! Ja, vi vann en match! Min första vann, så vann vi! Va? Min första match så vann vi, jag är tag. Okej, så man får 12-5. Åh, okej. Gött. Vi fick vår första vinn. Ubisoft, okej, okay, daily bonus, you have earned one daily bonus. Okej. Okay. Ja, nice. Jag tänker att vi kan köra loot ball. Each ball... Jag hade typ någon... Åh, oh, det är typ en brawl box i Brawl Stars. Ej, vi fick någonting bra. Vad är det? Är det en handske? Okej, okay, jag fick bara en. Vänta, Skater, vi fick någon sån här. Ej. Den tar vi. Har vi någon? Jajamensan. Åh, vänta, vi måste köpa. Hur mycket såna pengar har jag? Vad fan ser man det? Hallå? Vad ser man hur mycket pengar jag har? Vad fan ser man? Okej. Okay. What the hell? Oh my god, kolla på den här jacken. Free look, oh my god. Och utan det där 1899 så den var skitcoolt. Helvete. Okej, okay, men jag tycker vi kör en till match. Det här var fan roligt. Ladies and gents, welcome to the Church of Skate. It's all here, truth, love, and a track full of tears. Welcome to the greatest show on earth, Roller Champions. Time to skate hard, skate fast, and burn some rubber. Thank you.
Well, det gick inte så bra. Vi pratar inte om den där matchen. Okej. Som sagt, det gick inte så jäkla bra, eller? Vad tycker ni? Nej, ni håller med mig. Skit åt samman. Det var tyvärr alltid jag hade för Roller Champions idag. Om ni vill se mer Roller Champions, så glöm såklart inte att det särskilt inte like-knappen. Prenumerera om ni inte har gjort det. Och slå på notisklockan. Så är ni bäst. ha det gött!